Nej. Samma ställe. Fuck, jag hann inte. Nej, det är ingen fara, han kompis. Det där var inte du. Nej, du var inte jag. Vad fan hände? He crossed behind the whitish hut, the second to the right. Yeah, they're very close to the others now. Yeah, they're fighting. I'm gonna... You should shoot the guy. The one in the hut. How many grenades did you pick up? Like, seriously? You should throw that, man. Is it R to cook it? Yeah. No, I didn't cook it. Damn it. I wonder why that. One end. Ramde in eller? Nej. Gjorde han? Oh. Snyggt! Hinner du hela det också eller? Ja. Fan hände! Fan hände! Alldeles strax. Jag har koll på cirkeln. Kommer ner. Han låg en buske där nere. Han är bakom träd och healar sig. Hur fan? Vad hände? Car! Coming toward us! Be ready! Here, oh, shoot! Shit. Shoot it! I'm reloading! He's down. One down. Holy shit! One remained only. Finished. Nice. One end. One end. Jag ser folk. 245. 235. Jag skjuter. Fickan ett skott, två skott, tre skott. Hur långt? Ish, jag ser dem. Han låter innan vägen. Han är knockad, han har en polare som springer över vägen där också nu. Träffad. Snyggt. Båda där. Fan hände? Mikro-Uzi. Ah. Du ska se din gubbe ser ut där. Fan hände? Hold on to your pants, I'm coming home. Jag knockar en. Aj, friendly, vad gör du? Det är två, Tower, det är en här med mig, det är en med mig. Skjut honom. Läffe för helvete, vad vi har pratat om där och skjuta dina vänner. Fan hände? Rör på dig, verkligen. Eller, ja. Jag rör verkligen på mig. Du är skjuten. Ja, han är vid kullkanten där, vid dig Stefan. Ta honom i ryggen. Bra, snyggt. Fan hände? Ah, fuck. Fuck! Han är knockad. Får vara den sista. Han är också där borta. Jag tror exakt, båda var där. Så jag tror han är uppe vid kaktusen också. Jag är knockad så. Yes, jag ser ena killen knockad här.